Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag sitter och håller på här vid datorn. Jag har typ precis gått upp. Jag höll på att ladda upp en video igår. Och det brukar inte ta så lång tid för att vi har bra internet. Men igår måste det ha varit något fel för att det tog över 3 timmar att ladda upp den här videon. Så jag måste bara kolla så att allt liksom ser bra ut. Olämpligt språk. Ja. I varenda video. Jag vaknade faktiskt 8 idag. Och så, för att jag hade alarm på 8, så sa jag till mig själv: du kan få ligga och titta på YouTube till 8:30. Klockan är 08:55 nu. Så jag gick över den tiden lite. Det var kanske inte riktigt meningen. Jag har inte direkt så här bråttom med någonting idag, men ändå pyttelite. För att jag tänkte att jag skulle gå på en liten promenad. Det vill jag ju gärna göra under tiden som det faktiskt är ljust på dygnet. Men det blev faktiskt inte mörkt förrän typ 7 på kvällen. Så jag tror nu jag kommer hinna ändå. Vi kör lite frukost. Jag är jättehungrig. Det här är ju typiskt. Jag spillde ut kaffe över hela stället. Jag gjorde extra mycket frukost idag så att jag inte blir hungrig. För det är ju lite tråkigt om man är iväg och så blir man hungrig mitt i allt. Särskilt när man liksom ska motionera. Jag tänkte först att jag skulle ha med mig picknick, att jag skulle göra pannkakor och ha med. Men vi har inte ingredienser till det hemma. Så det får bli att jag äter frukost. Gå på min lilla hike och sen cyklar hem och äter lunch här. Nu har jag bytt om och jag har även satt på ett sånt här band på min kamera så att jag kan ha den runt mig. För jag tänker att jag ska filma och fota lite när jag är ute också. Nu har jag parkerat min lilla cykel här. Så vi kan börja promenaden. Så där är jag och jag tänker att jag ska gå den här promenadsträckan. På den här som står på den här skylten. Inte hela men en del av den. Här är jättefin utsikt hela vägen. Så det är Danmark. Alltså man tänker inte på det. Men alltså, kolla så högt upp det är. Kolla ner här. När man kommer för nära gränsen. Sofa i Danmark. Nu har jag inte en jävla aning om var jag är. Jag är typ ute på landet. Det blåser jättemycket så jag vet inte riktigt om det hörs så bra. Men jag tänker att jag ska vända och gå tillbaka. Jag har ändå varit ute ett tag nu. Nu är jag snart vid min cykel. Den står här nere. Här är den! Den som kan cykla upp för den här backen.
har sjuka benmuskler. Jag får alltid gå upp. Jag ska ta och värma en matlåda nu. Jag måste ta med denna, jag är så jävla svettig. Det var motvind hela vägen hem. Jag har trampat och trampat och trampat, men jag kom ingenstans. Min cykel är ganska dålig också, så den är rätt jobbig att cykla med. Växlarna funkar inte som de ska. De kunde heller inte fixa det när de var på service. Så den är lite sådär halvt fungerande. Och jävlar vad min tröja så här fäller. Ser man allt luddet? Jag vet inte. Åh jävlar, kolla här. Här har det fastnat ludd. Så nu blir det kalops. Mamma, mamma, mamma! Det blev faktiskt en till, aj, jag gick rakt in i dörren. Det blev en till liten runda. Jag ser på skut och gå. Och så ska vi gå till Coop för att vi behöver handla lite grejer. Och vi är typ så här, vi testar ut olika affärer. För häromdagen så gick vi till Hemköp. Och vi blev väldigt förvånade. För där var väldigt mycket grejer och det var väldigt billigt. Då blir det snabbt en av våra favoritaffärer. Även fast vi bara varit här en gång. Men bredvid. Vilket kul liv vi har. Det roligaste är att gå mataffär. Men det ligger ett Coop bredvid. Så idag så ska vi gå dit och så ska vi prova Coopet. Och vi testar på våra nya hoods. Vi har inte. Det var ju faktiskt inte så jättelänge sedan vi flyttade hit här. Och vi bor ju mer centralt och så. Det är inte särskilt långt att gå till ställen. Så det blir en upptäcktsfärd på Coop. Jag pussar inte dig om du har den fulla hatten. Du pussar barn. Ja, vi kanske behöver sitta på bilen, eller? Ja, jag tror det. Jag tror vi kom hem rätt tid. Du kollar väl, eller? Ja, det blir jättedåligt. Fan, vad tur. Coop var absolut ingen höjdare, om det var någon som undrade. Jag är typ 100% säker på att det där har varit en Netto-butik som nu har blivit en Coop. För att det var sån här äkta Netto-känsla när man gick in där. Inte smutsigt, men det känns lite så ofräscht. Och typ, nu var det ju inte saker som låg överallt. Men det var liksom den känslan av att det var väldigt stökigt. Och det är ju standard Netto-butik. Det var lite den känslan där. Och det var inte särskilt bra priser. Så nej. Den butiken kommer vi faktiskt inte handla i flera gånger. Får bli Hemköp nästa gång. Jag har faktiskt legat här i soffan ganska länge nu. Jag känner mig rätt trött. Jag har typ inga trosor kvar. Det är väldigt tomt i min troslåda och det börjar ta på strumporna också, så jag hade behövt tvätta lite så att jag har kläder att ha på mig. Jag körde en maskin med vit och beige tvätt igår. Så den är ju torr nu, den har hängt här hela natten, så det får jag väl hänga in också.
vet ni vad jag har lärt mig att man kan göra? Jag ska bara ställa in graderna här, 60 grader. Nu ska ju denna maskinen ta 3 timmar och en kvart. Vilket känns väldigt orimligt. Det är så jävla lång tid. Men man kan trycka på den här knappen. Så blir det bara 1,5 timme. Alltså sen jag lärde mig att man kunde göra det här. För jag visste inte det. För jag har ingen aning om vad de här betyder. Så gör jag det här varje gång. För nu går det liksom så här att spontant tvätta. Som igår kväll. När klockan var 7:30 så slängde jag in en tvätt. Och då, det kan man ju ändå göra. För då hinner jag ju inte ha somnat innan dess. Men när det skulle ta 3 timmar så kan man ju inte slänga in en tvättmaskin 9 på kvällen. För att jag kommer inte vara vaken om 3 timmar liksom. Det får inte plats så jättemycket i för tvättmaskin. Så om till exempel hela tvättkorgen är full med tvätt eller lite överfull. Så är det ändå 2 maskiner. Om det då ska ta 3 timmar var. Det är lite tråkigt att lägga 6 timmar på tvätt liksom. När man kan göra det snabbare. Tvätten här var faktiskt inte torr. Den är fortfarande lite fuktig än. Så den får hänga där en stund till. Jag måste verkligen ta en dag. Och bara liksom städa här. För alltså här är så mycket skit. Bara liksom städa undan allting, dammsuga här. Så det får vi vänta tills jag får tillbaka mitt munstycke. Bara dammsuga hela balkongen, plocka undan allting. Och ta ner saker som inte ska vara här i källaren. Om det är någon som är intresserad av uppdatering på mina palettblad. Så växer det så det knakar. Alltså bladen på de här är så jävla stora. Särskilt på den. Och då har jag ändå tagit bort jättemånga av de stora bladen. Men det är så här riktig anabola palettblad. Den här är jätteful. Men då. Jag ska bara se vad det blir av den. Den här är den finaste tycker jag. Den här som liksom är brun. Och efter den så kommer den här. Den tycker jag också är fin. Den har blivit väldigt buskig. Jag har satt ganska många frön. Jag tror nog jag har satt mer än 10 frön. Jag har nog satt 15-20 frön. Och av alla de frön så blev det bara de här 4 som växte till sig och tog sig. Till våren igen så tror jag att jag ska försöka mig på att odla fram fler palettblad. Det är ganska tacksamma växter om de, alltså jag vattnar de här en gång i veckan typ. Eller om de ser lite ledsna ut och de klarar sig jättebra och växer bra och sånt. Så de är väldigt tacksamma att ta hand om. Så tror jag ska göra det. Men det får vänta till våren för nu är det typ inte lönt att sätta någonting. För nu är det ingen sol och palettblad utvecklar ju sin färg från solen. Så om det inte är så mycket sol så får de heller inte en lika färgglad färg. Så det känns ganska onödigt att försöka ge sig på det nu när det snart är vinter. Jag ska faktiskt ta och poppa lite popcorn. Jag provade att göra egna popcorn igår. Annars så har jag alltid köpt på mikropopcorn. Men vi köpte faktiskt i påse. Och så testade jag att poppa med lite olja och lite smör. Och det blev jättegott och så salta på. Så jag tänkte att jag ska poppa lite popcorn nu. För att jag tänkte titta lite på Orange is the New Black. Jag har ju redan sett det en gång. Jag och Sebbe har kollat på det tillsammans för några år sedan. Men det är faktiskt en jättebra serie. Jag tycker nästan den är bättre nu andra gången som jag ser den än första gången som jag såg den. Jag använder margarin bara. Så tar jag typ en sån här bit. Och slänger i tillsammans med oljan. Jag häller också i lite salt på det här. Och så använder jag popcornkärnor bara. De här köpte vi på Hemköp. Och man behöver inte allt många för man tänker att även fast man tar lite så tänker man det där är jävligt lite. Men det blir väldigt många popcorn. Och så på med locket och sen så tänker jag på att hela tiden ta runt på kärnan så att de inte bränns fast. Nu börjar det poppa här. Lite salt på toppen.
Kolla så mysigt. Jag har tänt massa ljus här inne. Och så har jag pausat torktumlaren för det ljudet kanske inte var så mysigt att lyssna på. Men jag tänkte nämligen ta en dusch och så tänkte jag att jag skulle mysa till det lite med tända ljus och inte behöva lyssna på torktumlaren. Jag har en ansiktsmask i ansiktet, det är därför jag har vitt klädd överallt. Men nu har det blivit så jäkla mörkt, så jag tänker att vi får ses imorgon. Jag fortsätter att vlogga när ljuset har kommit tillbaka. God morgon, vi har precis gått upp. Vi har sovit jättedåligt i natt. Det har varit storm och det har regnat. Och så har det varit en ko som sprungit genom hela lägenheten. Ja, Siri har... busat i natt. Det låter väldigt mycket när hon springer runt då. Men nu blir det lite frukost i alla fall. Det räcker så för annars blir det inte så smakfullt. Så får du ta den. Och vispa. Vispa inte innan du har tagit ner den i dricka. Men så bara... Jag lärde mig det efter personen. Ja, och så är jag här tidigare till dig. Tack så mycket. Nu har de busat. Nu ska vi slåss snart. De brukar slåss på morgonen. Alla, är du galen eller? Ja. Hej. Hej Selma. Oj. Hej. Hej. Jag kom in i morgonen. Selma. Selma. Helvete. Nu jagas de. Eller hästen jagas. Så här är de varje morgon. Men du missar det. För du har inte gått upp då. Ja. Jag har gått upp. Ja. För att vi ska rensa lådan mest för att jag ska spela New World. Det var inte så högt. Jag hade redan satt larmklockan åtta nämligen. Ja, jo tack. Men som du inte fucking hör. Nej, men jag fattar inte ett larm. Nej, jag märker det. Alltså, jag tror att det är min dröm. För det ringde i typ 5 minuter. Alltså jag känner inte vibrerar som jag tror att... Jag var beredd att ta kudden och döda dig. Jag gjorde inte det. Ha? Jag vet inte, det var jävligt dumt. Skulle jag inte. Nej, jag är super inte. För alltid. Nej, skrämde du henne? Jag skrämde båda. Nu ska vi tömma lådan, tvätta lådan. Och fylla på med sen. Ja, och städa runt om. Så kan du lägga en låt i min plats. Åh, fuck. Nej, det var precis som jag sa, Tove, att det går inte. De är för dåliga, jag sa det. Du behöver inte bli så arg. Jo, för jag fick sand över hela min jävla fot. Vad är du så arg för här borta? Att du hade något sand på hennes golv. Här har vi en konfunderad katt. Som är väldigt arg över att vi är i hennes låda och håller på. Jag hatar att vi inte har en fucking dammsugare. Ja, det ser du. Och jag ska rengöra lådan. Och det gör jag alltid i duschen. Sen så tar jag grönsoppa i duschen. Och så skrubbar jag av utrymmet här. Så att det liksom inte är katt sand i duschen. Jag och Sebbe var ute på en liten promenad. Jag tog inte med er för att det är så jävla deprimerande världen. Så jag tänker det är ändå inte kul att kolla på. Jag ska... lägga den här tröjan i ett typ ättikabad. Den luktar typ unket.
Så jag tänker att du ska sköna upp vatten här och så ha i ättika och så får den ligga där i några timmar. Jag ska ta en dusch. Jag blir jättesvettig när vi var ute. Och jag tänkte faktiskt fixa mig idag. Ta på mig lite kläder. Sminka mig. Så då vill jag gärna duscha innan. Mitt hår är jättefettigt. Men jag har tvättdag imorgon. Detta är dag 6. Utan att tvätta håret. Så det är inte så konstigt att det är så fettigt. Jag har fixat min hudvårdsrutin. Jag har faktiskt använt upp jättemycket av min hudvård. För just nu så fokuserar jag på att använda det jag har och använda upp det jag har. Just nu har jag inte så här jättemånga produkter som jag så här älskar och tycker om så jättemycket. Så jag försöker använda upp det, liksom ta slut på det. Och jag så här slösar inte för att det är onödigt. Men jag försöker få slut på det liksom. För att jag vill inte ha typ 350 olika produkter i mitt badrumsskåp. Utan jag vill bara ha en av varje grej liksom. Också det jag har är liksom så här saker som jag älskar. För just nu så är min hudvårdsrutin alltså bajs. Mycket för att jag så här håller på att blanda grejer nu för att jag vill använda upp det. Och sen så har jag inte direkt några produkter som jag så här, som jag sa, känner är liksom wow, jag älskar det här. Som med mitt smink är jag väldigt nöjd för jag har ju hittat produkter som jag tycker om och alltid använder. Och som funkar väldigt bra för mig. För där, så där känner jag att jag har hittat så här produkter som jag kommer använda till resten av mitt liv. Och jag köper liksom ingenting utöver det jag har och tar slut på och behöver nytt. Då köper jag nytt. Det är så jag vill ha med min hudvård också. Jag tänkte baka idag. Muffins. Jag har hittat ett recept som verkar jättegott. Så det tänkte jag att jag ska göra idag. Sen så ska jag även göra pannkakor. För jag är jättesugen på det. Och vi har ingen lunch. Så jag tänker att jag ska göra många pannkakor. Och så kan vi ha det i kylskåpet. Så har vi lunch till flera dagar. Och idag kommer jag typ inte se röken av Sebbe. För att det är något nytt spel som har släppts. Så att han kommer att sitta där vid datorn hela dagen. Jag känner inte för att göra någon jättekomplicerad sminkning idag. Det får nog bara bli bas och mascara. Jag har sagt det innan, men alltså det gör verkligen så himla stor skillnad för mig. När jag liksom duschar, får smörja in mig, göra min hudvård, sminka mig och liksom ta på mig kläder som inte är en pyjamas. Jag mår faktiskt jättemycket bättre av det. Så de dagarna jag faktiskt orkar göra det så försöker jag alltid fixa mig. Jag hade även ett samtal med min läkare i morse. För att jag var ju på vårdcentralen för ett tag sedan. De hade ju så här jättelång väntetid på deras samtalskontakt på vårdcentralen. Så jag fick en remiss och så skulle jag själv leta upp en psykolog och ansöka hos dem eller ja, vad man nu gör. Jättekonstig grej egentligen att ge till en patient, för jag har ingen aning om vad jag ska välja. Jag har googlat runt bara så här psykolog Helsingborg, men typ alla hemsidor jag har hittat, och det måste så här vara kopplat till Region Skåne, för annars så kostar det ju mer och sånt här. Alltså alla hemsidor som jag var inne på såg ut och var typ gjorda av en 12-åring. Och det, jag vet inte, det känns inte jätte seriöst. Så jag har liksom inte så här kunnat hitta någonting. Och det sa jag. Så att han skulle kolla med deras så här samtalskontakt som de har på vårdcentralen. Om de kunde rekommendera någon psykolog till mig som jag kan välja. Alltså typ alla psykologer som jag har varit inne och tittat på, de har liksom bara så här, ja men vi kan hjälpa dig med din stress och ångest. Liksom så här.
lätta problem. Jag säger inte att det är lätt, men alltså liksom så här, ingen djupare. Och jag har mycket större problem än stress och ångest liksom. Jag vet inte, det är bara så här, jag kan ingenting om sånt och då blir det liksom jättekonstigt när man själv ska leta upp det, för att jag vet inte vad jag ska leta efter. Och sen så har jag även fått en remiss till, eller remiss, jag vet inte om det är en remiss, jag vet inte riktigt. Jag är inte helt hundra på vad som pågår till psykiatrin här i Helsingborg, och jag har fortfarande inte fått något svar därifrån, och läkaren sa att om jag inte har fått något svar nästa vecka så behöver jag ringa dit och fråga. För att, jag vet inte, det skulle inte ta så lång tid innan de hör av sig. Och så sa han att det var bra att ringa dit och liksom bara se, ja, men hur man ligger till med, hur man ligger i kö och sånt här. För som jag har förstått det så är det jättelång kö till att få hjälp. Som jag har förstått det så kan det ta flera år. Men jag hoppas i alla fall att det kanske inte tar så lång tid, för som vad jag har läst. Jo, kom hem. För vad jag läst för andra så har det liksom tagit flera år. Minst 2 år liksom. Och jag pallar inte 2 år till, helt ärligt. Så jag hoppas verkligen att det faktiskt händer. Aj! Hår i ögat. Att det faktiskt händer någonting. Klockan är nästan 1. Så jag börjar faktiskt bli lite hungrig nu. Och det tar jättelång tid att göra pannkakor. Det är ju det tråkigaste. Man behöver ju stå och steka i typ en timme för 10 pannkakor. Så jag får börja nu om jag vill bli färdig idag. Vi får se. 3 ägg. Mm. 1, 2, 3, 4, 5. Salt 1, 2, 1 halv. Blanda. Woop, den första pannkakan blir bra. Hej. Tack så mycket. Varsågod. Det blev några stycken. Jag gjorde faktiskt dubbel sats så att vi har att kunna ta fram och värma nu i veckan. Så jag håller på att göra den sista till mig. Så ska jag äta. Jag tycker det är godast att bara ha lite socker på. Varmt. Nu är det dags för mig att ta hand om det här lilla ättiga badet. Hej Selma. Hej. Så passar vi på att tvätta lite annat. Ska jag krigare eller sådana vetenskapsmän? Va? Ja, det är så olika factions. Jag vet inte, Sebastian. Men vad tycker du är bäst, krig eller vetenskap? Jag vet inte. Kyrka i alla fall. Varför inte, du är ju lite kyrklig. Ja, jag är väldigt kyrklig om det. Nu måste ju de här vara tåra, för de har hängt här i 2 dygn typ. Nu tänkte jag att jag ska baka de här muffisarna som jag har hittat. Det här receptet har jag hittat. Kommer länka det i beskrivningen. Nu är någon som kräker. Snälla inte på mattor. Hon valde mattan. Jag hatar när de kräker på mattorna.
För liksom är det på golvet spelar ingen roll, det är bara att du torkar upp det. Men är det på mattan så måste man tvätta den. Jag fortsätter med min bakning här. Ska värma. Gick det bra, Selma? Fick du någonting i halsen? Ja, ibland måste man kräka. Så är det bra. Massa hårbollar. Ja, stackars misen. Då sätter vi ugnen på 200 grader. Sen så ska man egentligen ha i såna här färdiga chokladknappar typ. Men jag har ett bara chokladljust som jag tänker att jag ska packa upp. Vi behöver gå på jakt efter muffinsformar. Jag är ganska säker på att vi har det i förrådet. Vi ser. Jag tror vi har... Det där är ju typ kanelbulleformar. Köpte jag inte det när jag var på Geckos. Här är tandpetarna som jag sa till Sebbe att ta häromdagen. Och så sa han, nej, inga tandpetar. Jag har tittat i alla lådor. Okej. Där var heller inne. Kolla vilken chillare här är. I Siri. Jag hittade här i köket. Jag visste att jag hade köpt en hel förpackning med såna här. Så det blev såna här vita. Alltså det känns ju ganska onödigt med den här, alltså de här man ska toppa med, för att de kommer ju bara sjunka ner i smeten, för smeten är så jävla rinnig. Nu ser de ut så här. Så vi får hoppas att det här blir bra. Dessa ser ju ändå ganska goda ut. De ska få svana lite, sen så ska vi smaka. Nu är det dags att testa muffinsarna. Åh, muffinsar har jag. Åh, tack. Okej, chokladen får typ här delar sig. Den håller med 16. Det känns lite som... Allting sitter ju här. Ja, men jag lämnar nog in dem precis. Oj, det är ju den färgade. Ja, min också. Jag längtar så himla mycket till imorgon. När jag ska tvätta håret. Aj. Aj, aj, aj. Jag kanske till och med ska göra en Olaplexbehandling imorgon. Kanske. Vi får se hur mycket jag orkar imorgon. Jag tänkte faktiskt att jag skulle vlogga imorgon också. Och visa er min self-care-dag. Jag ska även fixa mina naglar. För att de ser inte jätteroliga ut just nu. Så jag behöver verkligen fixa till dem. Min hårfärg har faktiskt hållit sig jättebra. Jag trodde faktiskt att den skulle tvättas ur mycket snabbare. Men... mitt hår ser ju i princip likadant ut nu som det gjorde när jag färgade. Och mitt hår har ju ändå växt ut. Men jag tycker inte att man tänker på utväxten särskilt mycket. Den här Moroccan Oil, alltså den här doften. Den hade jag velat ha som parfym. Min energi försvann verkligen. Jag har blivit jättetrött. Och jag satt och kollade lite på tvn, men det är så dumt för nu när solen är lite lägre så lyser den precis in i vardagsrummet. Och det går inte att titta på tv för att solen lyser direkt på tvn. Jag skulle sätta upp gardiner ute på balkongen sen, men det blir ju inte förrän nästa år. Alltså det är konstigt med min kamera, den stänger av sig helt random. Jag fick ett samtal, så nu glömde jag bort vad jag pratade om. Men just det, gardinerna. Ja, gå inte och titta på tv mellan vissa tider på dygnet just nu. Jag vet inte helt vad jag ska göra.
Jag har inte någonting direkt som jag behöver göra idag mer än det jag har gjort. Och städat en del blev det faktiskt idag. I don't know. Sebbe är tråkig för han sitter och bara spelar. Katterna är tråkiga för de ligger bara in i kontoret med Sebbe. Så jag är helt själv och har ingenting att göra. Jag tror faktiskt att jag ska ta och sätta mig och fila av gällen från mina naglar. Så att jag inte behöver göra det imorgon. Det tar ganska lång tid. Så är det gjort i alla fall. Jag tänkte bara hoppa in och säga hej då. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då.